E-hälsa ska jag prata om då, och jag var inte riktigt säker på om detta var på engelska eller svenska, så för säkerhets skull så kör jag mina engelska bilder och pratar på svenska. Men ni är säkert begåvade nog att fixa det i alla fall. Tänkte bara nämna lite om min bakgrund. Jag har inte kanske den helt traditionella Chalmers bakgrunden. Jag har i och för sig doktorerat det här för ganska många år sedan och så vidare då, men jag har varit ute i industrin i ganska många år i olika befattningar. Och kom tillbaka hit till Chalmers igen för ungefär 3 år sedan. När jag ledsnade på att pendla till Stockholm. Men jag har jobbat med det som man kan kalla e-hälsa kanske runt 30 år, någonting sådant. Det hette inte så när jag började med det, men då var det lite telemedicin och annat. Men jag har som sagt en ganska lång bakgrund inom det här området då. Och här på Chalmers har jag nu en professur, en så kallad professor of practice, Chalmers första. Sådan sedan en tid tillbaka, och jag ansvarar då för det här som kallas för Healthcare Informatics och också den masterskurs som går inom e-hälsa i det Biomedical Engineering-programmet. Jag har som sagt hållit på ganska länge med olika sorts medicinteknik och så. Det var därför jag en gång började på Chalmers. Och sånt här hörde jag på med i början, mycket kring nyfödda barn och olika mätmetoder kring detta. Sen började vi jobba med att det som är så väldigt viktigt idag, att koppla ihop näringslivet med högskolan, så vi började utveckla lösningar som sen skulle ut i industrin, och det här blev så småningom ett övervakningssystem som hette Ortovus Coronet, och det här är ett företag då där jag tillbringat många år både som affärsutvecklingsansvarig, vd och lite annat. Och det här kan man väl säga är fortfarande det förhärskande övervakningssystemet på hjärtintensivvård här i Sverige, och här kommer jag nämna lite grann, för här finns en del spännande kommunikationslösningar och framförallt mobila lösningar i det systemet. Jag började jobba med annan typ av kommunikation för ganska länge sedan. Se om vi kunde övervaka nyfödda barn i hemmet så att man tidigare skulle kunna flytta dem från sjukhuset. För att sjukhuset må vara en bra miljö för sjuka människor, men man har kommit över en viss nivå så det är bättre att flytta dem hem. Där får de inga infektioner, de får vara ihop med föräldrarna. Så här jobbar vi faktiskt med det här gamla föregångaret. Det fanns inte ens riktig datatjänst i GSM när det där började, utan vi körde med det som om det vore ett traditionellt uppringt modem. Jag har hållit på lite grann med satellitkommunikation och telemedicinlösningar för färger, så vi har haft medicinsk support ombord på båten mot till exempel Östra sjukhuset här i Göteborg. Lite lösningar för hemsjukvård som jag kommer att nämna lite mer om då, där man ska kunna monitorera människor med kroniska sjukdomar på avstånd för att kunna styra deras behandling bättre. Och framförallt så har jag jobbat mycket med det här systemet som heter MobiMed, som var en idé som vi födde här någon gång i mitten på 86 och som nu har drivits i det här företaget och finns i 7-8 länder i världen och några tusen ambulanser. Första frågan man kan ställa sig då det här är, vad är e-hälsa då? Och det kan man säga, det är ett sånt här begrepp som håller på fullständigt tappa begränsningar. Det är egentligen vad som helst som handlar om att använda IT och kommunikationsteknik i hälso- och sjukvårdens tjänst. Och det finns ju, som någon student sa till mig en gång, det finns ju nästan inte en sak man gör inom medicinteknik idag som inte har någonting med datorer eller IT eller kommunikation att göra. Så att begreppet är ganska brett. Men det finns väl vissa delar som skiljer det från vad man skulle kunna kalla traditionell medicinteknik, där det är mer att man mäter EKG och andra sådana saker. Men så fort vi börjar blanda in det här med kommunikation och gärna att det finns flera aktörer som samverkar, då börjar det bli e-hälsa. Och här är några exempel på vad man håller på med. Mycket journalsystem för att utväxla information inom och mellan sjukhusavdelningar. PAX, det är bildhanteringssystem och lagring av bildsystem. Vi har så kallade kliniska beslutsstödsystem, alltså att man låter datorerna hjälpa till att fatta kliniska beslut, ge stöd, hjälpa en att följa vårdplaner och sådana saker. Vi har det här som jag kallar för att flytta vården närmare patienten. Det var till exempel det här med att man kunde övervaka kroniska patienter i hemmet eller göra full uppföljning av dem i hemmet. I den prehospitala sektorn till exempel, alltså innan man kommer till sjukhus, typ ambulanssjukvård, så jobbar man på att förbättra vårdprocesser genom att skicka information och styra transporter så att man snabbast når rätt behandling och rätt sjukhus.
Och vi har något som jag har valt att kalla för health promotion. Alltså det här börjar vi komma in på det som ni säkert ser en massa om idag med appar och annat som är, används för att fitness, health och någonstans blir det medicin och detta också. Man kan mäta saker, använda smartphones och annat för att lagra sin hälsoinformation. Så allt det här finns inom begreppet e-hälsa. Och den här tänker jag inte gå igenom i detalj för det här kommer ni få ut sen. Men här är då en av EU:s definitioner på vad e-hälsa är. Och när man läser den här så ser man att det är nästan vad som helst. Och sen för att vara på slutet här så säger man någonting också att and many other ICT-based tools assisting disease prevention, bla bla bla. Så förutom att man har räknat upp allt det här så kommer det liksom en riktig friskrivning på slutet att man tar med allt annat också. Här finns väldigt många olika begrepp som rör sig kring det här med e-hälsa. Och det här är en bild att försöka visa lite grann hur de omsluter varandra. En gång i tiden när jag började med detta så kallade vi för telemedicin. Det var alltså att man i princip skickade information från ett ställe till ett annat och så gjorde man diagnos eller någonting på distans. Men här finns en massa andra spännande beteckningar igång nu. Ambient assisted living, ja det är alltså att man använder hemmet. Till exempel det smarta hemmet ligger väldigt nära det här att man monitorerar folk i deras normala miljö för att kunna titta på förändringar i hälsotillståndet eller följa upp behandlingar. Telecare är mer med social omhändertagandet. M-health har blivit lite hype nu. Och där kan man säga att det står egentligen för mobile health, men idag så inkluderar det allting där man har en smartphone med i begreppet på något sätt att arbeta med. Här finns lite annat då. Och sen kommer e-hälsa utanför detta och här kommer då lite mera IT-system av olika slag. Då kan man ju fundera på varför har detta blivit så intressant att använda det här förutom att man kan göra massa kul tekniklösningar och det finns en oändlig möjlighet och potential att hitta på olika saker. Och man brukar prata om några tunga drivkrafter för e-hälsa. En är bland annat den här studien som kom nu för drygt 10 år sedan. Där det visade sig att man, om man uttryckte det lite vulgärt, tog livet av någonstans mellan 44 och 98 000 människor om året i USA på grund av att man gjorde fel i hälso- och sjukvården. Och att många av de här dödsfallen beror på att man helt enkelt inte har rätt information tillgänglig när man ska fatta sina beslut. Det är dåligt informationsstöd i sina beslut. Och detta kostar naturligtvis fruktansvärt med pengar förutom att det är en massa människor som avlider då. Studier nu säger att det kanske till och med är värre än det här. Så att då. Man har ju gjort motsvarande studier i andra länder, till exempel om man tittar till Sverige. Och här pratar man om att vi är ungefär 3000 människor om året som dör inom hälso- och sjukvården i någon mening i onödan. På grund av att vi gör fel i sjukvården. Och det här pratar man ju inte så mycket om. Och jag menar, sen är det också så att dö är ju en sak, men också de vårdskador vi får och de kostnader och det lidande som det innebär. Här behövs det kvalitetsförbättringar. Och jag brukar prata om jämföra med trafiken där vi har en nollvision. Trafiken dör under 300 människor om året nu för tiden. Jag har stängt på 270 nu i år tror jag senaste året. Hälften av dem finns i bilar. Resten är cyklister och gångare. Men ska vi inte ha en nollvision för sjukvården också? Att se till att få bort det här som skapar så mycket problem. En annan sak som man ofta tittar på som driver fram den här utvecklingen då att man måste se på hur mycket kan vi använda modern IT-teknik här. Det är ju de ökande kostnaderna och framförallt den ökande andelen äldre i befolkningen. Den här bilden, det finns många olika saker i den här, men det här är då det lila här är alltså den offentliga kostnaden för hälso- och sjukvården 2007 i olika länder. Vi har Sverige här då och tittar man på BNP så är det någonstans drygt 10% av BNP vi lägger. Om vi ska fortsätta på det sätt vi gör det nu då så räknar man med att man kommer att ligga här uppe 2050. På grund av att vi blir fler äldre och det blir färre som ska ta hand om de här som blir sjuka. Vi lever dessutom längre, kan leva med flera olika kroniska sjukdomstillstånd som ska hanteras. Och det här kräver vi måste göra på något annat sätt. Öka kvaliteten, minska felen. Hitta nya vägar att förmedla hälso- och sjukvård och se till att folk förhåller sig friskare längre, att man blir mer mån om sin egen hälsa, att man motionerar och andra saker. Och det är här hela det här med e-hälsa kommer in. Och det här är ju ingenstans i världen där man inte observerat detta, utan
Överallt i världen kan man säga så pågår det olika initiativ för hur ska vi få in mera e-hälsa i vår hälso- och sjukvård. Och i Sverige till exempel har vi en nationell e-hälsostrategi sedan ett antal år tillbaka. Och man jobbar då där inom ramen för den med att bygga upp olika infrastrukturlösningar, bra kommunikationssystem. Man tittar på hur man ska kunna utbyta information mellan olika system. Man tittar på tjänster för invånarna och jag kommer att komma tillbaka till det. Då ska vi gå in lite grann på det här med kommunikation. Och eftersom jag har ägnat mycket av mitt liv åt det här med prehospital sjukvård så tänkte jag lägga fokus där och prata lite grann om de utmaningar och den nytta vi har av kommunikationslösningar i det området. Och sen tänkte jag köra lite rappare över det här med M-health-paketet och de här med nationella tjänster. Sen får vi se hur långt vi hinner på det. Prehospital sjukvård, vad är det för någonting? Jag brukar illustrera med den här figuren att det kanske händer en olycka någonstans. Någon ringer in till 112-tjänsten. Där börjar den prehospitala sjukvården. För det första är hur tar vi hand om den som har skadats eller det som har hänt där ute. Och här börjar man nu titta på andra möjligheter hur till exempel SOS ska kunna ta emot information. Ska vi kunna skicka bilder från en olycka som de ska kunna ha med i sin bedömning vad man ska skicka för resurser ut när det är någonting som har hänt? Eller ska man fortsätta bara gå på hörsäge? Här börjar också komma fram olika lösningar, så kallade IK-lösningar, som kommer vara standard från 2017, att bilar automatiskt ska rapportera in att de är med i en trafikolycka. Och var de är någonstans, och position, och vad de är för typ av fordon. Så här börjar prehospital sjukvård. Sedan, när detta har kommit in, så ska det då hanteras och skickas ut lite olika resurser på fältet, fram till där det har hänt. Men, och ska man få ihop det här så behövs det kommunikation och informationssystem som kan prata med varandra och dela med den här informationen. För bland det viktigaste här det är ju att få fram rätt resurser till rätt plats så fort som möjligt om det de facto är någonting vettigt som har hänt. Nu är ju inte trafikolyckor det vanligaste vi har i den prehospitala världen utan det är ju att någon är sjuk på något annat sätt. Det är någon stackare som drabbas av en hjärtinfarkt, en stroke eller någonting annat och behöver akut assistans. Då ringer man in och sen är det igen då ambulansen som ska ut. En annan kanal in som börjar bli mer och mer vanlig nu är att man ringer 1177, vårdupplysningen. Och så är det de som styr en vidare. Och man kanske inte ens ska till sjukhuset, kanske räcker med primärvården. Om vi väl är på plats då, så kommer nästa steg. Ja, då ska vi bestämma vart ska vi ta den här patienten. För olika typer av tillstånd kommer att kräva olika behandling och olika nivå på specialistvård och liknande. Så här har vi återigen en kommunikationshanteringsproblematik. Vilka sjukhus ska vi prata med? Vad är det för information vi ska dela? Kan vi lita på den informationen vi skickar och att den kommer fram och så vidare? Så här är oerhört mycket kommunikation involverat i det här. Och hela sättet bygger på att kommunikationen fungerar. Det som händer idag i sjukvården ganska mycket på det här prehospitala området är att man börjar införa sånt man kallar för vårdprocesser. Eller fast tracks kan det heta ibland. Och det finns då för olika typer av sjukdomstillstånd. Och hela grejen med detta är egentligen att vi ska snabbt identifiera vad vi har för typ av patient. Och när vi har gjort det ska vi se att de hamnar på rätt ställe och får rätt behandling så fort som möjligt. Det finns fantastiska vinster att göra på detta som jag ska visa er alldeles strax. Men det som är situationen är att man använder inte IT speciellt mycket idag i det här. Så mycket som man borde göra. För man håller fortfarande på och ringer och ritar på papper och sånt där. Och det saknas kompatibilitet mellan alla de system som används i den här resan. Ända från det första man ringer in till dess man är inne på sjukhuset. För ska man kunna byta information så krävs det ju både att man har en teknisk interoperabilitet mellan de här systemen men också att det finns en semantisk interoperabilitet så att ett system som används tidigt i resan att höger arm där plötsligt inte blir vänster arm när det hamnar där inne till exempel. Så att ska man verkligen få till detta så måste man lösa de bitarna. Och här kan man se då ett exempel då just kring hjärtinfarkt, akut hjärtinfarkt, vad det hela handlar om här då. Ska inte gå in i detalj på den här då, det är en gammal studie, men vad den här visar är att ju snabbare man kan komma igång med rätt typ av behandling, desto bättre, desto mer hjärtmuskel sparar man. Man brukar säga time is muscle.
Och om man har en hjärtinfarkt idag, så kan man säga att det finns två olika, en akut hjärtinfarkt finns det i princip två olika sätt man hanterar den. Antingen så ger man en drog som heter trombolys som man löser upp proppen, för en infarkt beror på en propp i något av kraftfjärden. Eller så går man in med en kateter från ljumsken eller här i armhålan in i kranskärlen och så spränger man sönder den här förträngningen som finns där och så får man igång blodflödet igen. Oaktat vilken metod man ska göra så är tid viktigt. Men det är så att ska man göra detta så får man inte ha sprutat propplösande behandling först. För då kan man ju riskera att få en stor blödning. Utan då måste man bestämma det beslutet och köra till ett ställe där de kan göra den här saken. Och här kan man se då hur det här fungerar då. Det första man gjorde när vi började skicka kommunicera från ambulans till sjukhus var att vi kunde flytta tiden för diagnos. Man behövde inte ta diagnosen på sjukhuset. Vi tog den redan i hemmet och skickade information, EKG och så vidare till sjukhuset. Så att de kunde göra bedömningen där, vad det var för någonting. Sen var man beredd när vi kom fram då, så satte man sprutan. Nästa steg var att man flyttade ut den här terapin ut i ambulansen så att ambulanspersonalen fick ge behandlingen efter att man hade konfirmerat med någon inne på sjukhuset. Och oavsett så att säga vilket väg man går så kommer man att behöva skicka en sån här tolvkanals EKG. För där vill man kunna titta på lite olika saker som jag tänkte komma in på nu. Och sånt här har ni inte läst någonting om. Men ett EKG brukar de flesta veta vad det är. Och då kan man säga att 12-kanals EKG det är att man hittar 12 olika avledningar för att titta på hjärtats elektriska aktivitet. Och genom att gå in och titta till exempel i det här området så kan man se om någon har drabbats av en infarkt så har man en så kallad ST-höjning här. Alltså ni ser att den blåa har åkt upp här över den röda linjen. Det tyder på att man har en ischemi, en syrebrist i hjärtat, för då beter det sig på det sättet. Och då är det med stor sannolikhet en infarkt och det är där man vill bli av med. Så det är oerhört viktigt att skicka ett sånt EKG. Men ska man kunna göra det kan vi säga att typiskt är att du ska sampla 8-9 kanaler, för man kan räkna om dem lite varandra, med minst 500 Hz och minst 12 bitars upplösning. Och ska man skicka det i realtid så krävs det viss bandbredd för att kunna göra det. Jag kommer tillbaka till det. Det här var en av de grejer som gjorde när vi började designa vårt MobiMed-system. Och då kan man säga att här började vi då med att vi tog emot information från utalarmering vart vi skulle. Sen gjorde vi det möjligt att börja registrera EKG och skicka EKG redan uppifrån lägenheten till exempel. Sen fortsatte vi i ambulansen och hela tiden då med feedback från sjukhuset på vad vi skulle göra och vart vi skulle gå. Och sen när man hade kommit i mål så kunde man tanka av den här informationen dels till ambulanssjukvårdens system och dels till journalsystem och liknande inne på sjukhusen. Och hela tiden så har man en dialog här och man kan också bygga på med olika typer av beslutsstöd och så beroende på vad det är för typ av sjukdomar man jobbar med. Så det här var när vi började med detta 86. Och då var ju utmaningen att då fanns det ju inte något speciellt vassa kommunikationssystem. Men man hade hittat på något i Sverige som hette Mobitex vid den tidpunkten som var världens första dedikerade paketförmedlande datanät. Och det fina med det var att det skulle täcka hela Sverige och finnas i alla blåljusfordon överhuvudtaget i det här landet. Så det var en bra början om man skulle börja skicka någonting. Men det var ju oerhört långsamt. Bandbredd på 1200 bord är inte så imponerande. Men det var mycket bra redundans i systemet. Och det låg långt nere i frekvensband på 80 MHz, vilket var lite störande kan vi säga över den tiden. För där kunde man få in störningar från datorernas egna klockor, för de hade så låg klockfrekvens då. Så det var lite trickigt. Men också behövde man mycket högre output på det, för det var väldigt glest mellan basarna. Så att här fick man ju tänka till då. Vad fasen ska vi göra om vi ska skicka sånt här EKG då? Och det gjorde vi. Kan hoppa fram lite här. Ja, det var tydligen inte med. Då får jag berätta här då. Så vad gjorde vi? Jo, vi såg till att göra en hel del datareduktion ute i bilen. Bara skicka det som var absolut nödvändigt. Och ändå kunde vi då se till att använda kanal som var ganska lös i sig då. Sen har det ju utvecklats det här. Så nu finns det väl inte ett enda kommunikationssystem som inte används för att skicka den här informationen. Och ju mer information, ju bättre bandbredd vi får, desto mer information kan vi naturligtvis skicka.
Sen var det också en grej att man var tvungen att tänka igenom också, vad ska vi skicka? Ska man bara skicka ett enda sån här bild som visar ett 12-kanals EKG, eller ska man skicka flera stycken? Ja, det är ju ett sånt här förlopp kan vara väldigt dynamiskt. Så här kan man till exempel följa den här ST-nivån, och det ser ni ju här, den gröna, den går ju lite upp och ner. Och det är ju väldigt olika vad som man ska göra om man har ett sånt värde respektive ett sånt värde. Helt olika omhändertagande av patienten. Så därför är det viktigt att under hela resan ligga och skicka sån här information. Så att man kan följa förloppet och kanske ändra hur man ska ta hand om patienten. Här ser ni typiskt en sån ST-höjning jag pratade om förut. Och en annan bit som är trickig och man måste också fundera på, fast det har inte så mycket med kommunikation att göra, det är en bil, den rör sig. Dels kan vi tappa kommunikation, men framförallt blir det ganska stökigt i en bil, det hoppar och donar. Hur ska vi få fram en fungerande signal som går att titta på? Det här är ju inte mycket att titta på, det kan man inte dra så mycket slutsatser. Men använder man sån här så kallad averaging-teknik då, så kan vi alltså alltid plocka fram ett snyggt 12-kanals EKG som går att ställa en diagnos på. Så det här körde mig då på någon bumpy road där i 120 km i timmar, men vi fick ändå information så vi kan ställa en diagnos. Så här var väl lite det jag nämnde förut då, just med den problematiken, och det har ju liksom egentligen inte någon betydelse med vad man använder för typ av kommunikationssystem och bandbredd. Man måste alltid fundera utifrån vad är det som är viktig information att skicka och vad behövs för att kunna använda detta i någon slags medicinskt sammanhang. Samma är en annan viktig fråga är ju hela tiden det här, vad gör vi när inte kommunikationen fungerar? Man får inte bli strandsatt där ute, man måste alltid kunna fortsätta att arbeta. Och i det här systemet så tog vi då fram sådana här saker som att vi tappar vid kontakten, för det gör man alltid. Så har man en automatisk återuppkoppling så att man skickar den informationen så snart man har fått kontakt igen. Och det är många sådana. Man kan också tänka sig att jobba med redundanta system så att om ett fallerar så går man över på något annat. Och här är en liten bild som visar just det här hur man kan bygga på med mer. Då. Att från början så skickade vi bara så här lite, någon gång då och då. Sen så när vi fick bättre då så kunde vi lägga på och skicka oftare sådana här så kallade 12-kanalsrapporter. Men vi kunde också lägga på en rytmkurva dessutom hela vägen och fullständiga strippar som man säger, alltså lite mer omfattande 12-kanal när vi får bättre bandbredd. En annan kul grej som finns i det här systemet som också har med kommunikation att göra är själva mätsystemet här. Här har man alltså en separat mätenhet som jobbar med Bluetooth för att kommunicera med en tablet-PC av något slag. Här var vi oerhört tidigt ute, så redan runt 2000 så hade vi världens första blåtandscertifierade lösning för medicinska applikationer i det här området. Och ja, här kan man se hur det ser ut i bilen, men varför är blåtand så bra då? Ja, om man jämför med traditionell wifi så beter de sig lite olika. Antagligen känner ni till att de ligger och jobbar på ungefär samma frekvensband, men de har lite olika teknik. Nu kan det ändra sig lite för det här är en gammal variant på wifi, men i princip har de dedikerade kanaler som man jobbar på detta sättet. Medan blåtand ligger och hoppar mellan hela det här spektrumet. Och vad är det för bra med det då? Jo, för att i blåtand så finns det också en självadaptering så att man väljer att inte sända på de frekvenser där man har störningar. Så att om det här blåa här då är vår wifi ligger och sänder, så ligger blåtand och hoppar här hela tiden fram och tillbaka runt det här. Men märker plötsligt att jag får jävligt dålig överföring i de här frekvensbanden. Då struntar jag att köra där och så kör jag på dem runt omkring. Och det är ju ganska smart, för då kommer man inte att ligga och störa wifi. Och man kommer att få bättre bandbredd i de frekvensband man väljer att använda. Så därför är just blåtand ganska smart att använda för de här lösningarna. Det var också så att vi byggde vårt EKG-övervakningssystem baserat på blåtandstelemetri då. Så att en patient ska aldrig vara egentligen sängbunden, utan de har den här lilla mätenheten på sig. Och här mäter vi allting som är av vikt för det här ändamålet. Och sen kan man gå upp och gå och så vidare. Då har man accesspunkter och så roamar man mellan dem. Och vad har man för fördel av det? Ja, dels kan man styra belastningen på de här accesspunkterna, men dessutom är det så att man kan också ha en koll på om det händer ett larm, var patienten befinner sig, för vi kan ju triangulera på våra accesspunkter. Så om plötsligt patienten blir dålig så kan man på centralövervakningen se var patienten befinner sig, till exempel inom en vårdavdelning.
Just för att man också gärna vill ha dem upp och gå så tidigt som möjligt. Stroke är ett annat sånt här område som jag tänkte sluta med då, för tiden gick fort här. Det är ungefär samma problematik som med hjärtinfarkt. En stroke är antingen en blödning eller att man får en förträngning i något kärl i hjärnan. Och en så kallad kemisk då, alltså en förträngning, det är det vanligaste. 80-85% av alla stroke-tillstånd är en sådan förträngning. Men nu vill man ju göra ungefär som man gjorde med hjärtinfarkten, att man vill tidigt identifiera de som har en sådan förträngning, för då kan man ge dem också sån där propplösande behandling. Och då kan det vara så väl att lyckas man med det tillräckligt snabbt, så kommer den här patienten att gå ut som om ingenting har hänt. Till skillnad då från att bli avlida i värsta fall eller bli skadad för resten av livet. Och det här är nu oerhört vanlig tillstånd. Alltså varje år får vi 30 000 nya stroke case i Sverige. Och det är en av de sjukdomar som kostar samhället. Det är den sjukdom som kostar samhället mest när man tittar på rehabilitering och annat. Och det man gör idag då, det är att man försöker hitta de här, ta dem till en CT, alltså en sån där tomograf, och köra runt och se på skallen om detta då är en blödning eller inte. Och är det inte en blödning, så sprutar man propplösande behandling. Är det en blödning, så får man hantera det på annat sätt. Och det vill man då kunna hitta så fort som möjligt. Och det är samma bild egentligen, precis som på hjärtinfarkterna. Så fort som möjligt. Och man brukar säga att man har ett tidsfönster idag på 4,5 timmar för att fixa detta. Här håller vi då på i Göteborg då med ett företag som heter Strokefinder Medfield, att titta på hur vi kan använda mikrovågor för att identifiera en stroke ute på fältet redan. Så att vi igen då ska kunna flytta diagnosen tidigare, närmare källan, styra patienten till rätt ställe. Och det kommer också naturligtvis då ställa krav på vår kommunikationslänk. Vad ska vi skicka? Andra saker man har börjat labba med i den här strokebranschen då är, det här är utanför Berlin. Man har gjort ambulanser specialinredda med CT-maskiner i, så man kör en CT redan ute på fältet. Och så vill man kommunicera den här informationen till någon som finns inne på ett sjukhus för att kunna göra bedömningen. Igen kommer detta att ställa höga krav på kommunikationslänken. Här har de flera stycken 3G-4G-linjer för att kunna få över bilden inom rimlig tid. Dessutom har de som backup en satellit om det inte skulle funka. Det här blir väldigt dyrt. Jag tror en sån här ambulans kostar ungefär 20 miljoner. Och det är nog inte så att det kommer att sprida sig speciellt mycket, men man tänker i detta hållet. Lite samma här då kan vi säga, så håller man på att vilja köra videokonferenser ifrån ambulanser direkt för att kunna göra neurologiska bedömningar på distans. Och det har vi börjat labba lite med i den här regionen också. Så att man ska kunna ha en expert, en neurologisk expert som sitter på sjukhuset och titta vad som händer i ambulansen eller i hemmet där man hämtar upp patienten. Igen, stort krav på kommunikationen, att den är tillförlitlig, att man vet att den finns där man kommer. För så är ju ofta, täckning är ju en viktig sak i detta. Här i Borås så har vi en tjej som heter Hanna som har hållit på att titta på hur man skulle kunna använda 3D-simulering för att kunna hjälpa till vid traumacase ute på fältet. Då är det återigen så, man sätter upp lite kameror här i tanken och så ska man inne på sjukhuset kunna ha en 3D-bild för att jobba och känna och assistera dem ute på fältet för att göra de rätta handgreppen. Om det är någon som sitter fast i någon bil eller varit utsatt för någon avancerad skada där ute. Och sen börjar man snacka lite om sån här haptic och feedback på det där också. Och det här börjar ju bli lite kul också naturligtvis. Google Glass hjälper de som är där ute och att man kan se vad de håller på med, ger dem lite instruktioner här inne i glasögonen. Vi har skaffat ett par sådana ute i vår verksamhet på Lindholmen som vi ska börja labba lite med också för att se vad man kan göra i ambulanssyfte med dessa. Men hela tiden så bygger ju detta på mycket kommunikation med andra aktörer i kedjan för att göra rätt handgrepp. Och igen blir kommunikationen oerhört viktig. Det här nämnde jag förut lite om IK, så jag tänkte sluta med det här. Alltså, om man tittar på vad som används i den här branschen så kan man säga att det finns väl ingen wireless-teknik som inte används. En del börjar falla ut för att av åldersstrecket och att de inte är relevanta längre.
Men här tillkom ju ständigt nytt. Erik var berättad om vad han ansåg om 5G för tid sedan, och det är ju liksom nästa steg i det här då. Och här finns säkert annat. Och sen är det ju som vanligt då mycket IP-baserat någonstans i botten, vanliga nätverk och annat som man använder. Det här var ju någonting man höll på med i tidernas begynnelse, det vanliga telenätet. Men det är ju ute då, men då kopplar man upp sig via modem och sånt här om man kommer upp i en lägenhet eller någonting sånt. Men det är ju borta. Så att jag tänkte sluta där, för jag kommer inte längre. För nu är klockan 3 lite drygt. Det finns mycket annat att prata om med detta, men jag nöjer mig det. Och jag kan väl säga så här att e-hälsa är rätt kul alltså. Det finns ingenting, om man gillar IT och teknik så kan man säga här, det finns ingenting av den tekniken som kommer fram idag som inte är användbar här. För det är inte teknik som är problem när vi ska ut de här bitarna. Inte på något sätt. Vi har teknik så det räcker och blir över, men det, man kan göra ändå roliga grejer. Men det stora problemet är hur får man ut det till användning? Det här handlar väldigt mycket om att designa teknik och lösningarna så att de passar i det jag brukar kalla för ett kontext. Alltså i det sammanhang de ska vara. Man måste förstå vad de ska göra för medicinsk nytta. Man förstår problematiken kring att förändra till exempel hur man arbetar i sjukvården för att kunna ta till sig de här lösningarna. Det är inte bara för att jag kommer med en fräck lösning så tar de in det. De måste kanske ändra hela sitt arbetssätt. Och det här är de stora, stora utmaningarna att ta med sig. Och om ni kommer i den situationen att ni ska vara med och designa e-hälsolösningar så måste ni förstå vården och medicinens behov och användarnas behov. Sen bestämmer man vilken teknik man ska använda. Det är mycket viktigt att ta med sig. Och det tror jag inte bara gäller här. Okej, vi slutar där då. Tack. Ja. Jag tänker på, du nämnde strömfänder. Ja. Utvecklas det av Medfield? Det är Medfield, ja. Är det inte de som också utvecklar den här antennhjälmen för att diagnostera? Ja, den ser ut så nu. Okej. Okay. Så hjälmen är passé. Okej. Okay. Utan nu ser den ut som på den bilden, att man lägger huvudet och så spänner man fast antennerna runt så med den här biten. Jaha, så det är samma? Det är samma system. Okay. Sen kör vi utifrån där jag håller på med trafiksäkerhet och hur man ska ta hand om trafikskadade, så håller vi nu på att börja titta på användaren för att hitta intrakraniella blödningar också. Alltså om du är med om en olycka, det behöver inte vara en trafikolycka, du kan ramla ner från taket eller vad som helst, så kan du få en blödning in i skallen som inte märks. Man brukar ibland prata med sådana här patienter att de är living dead. De verkar oförskämt friska, verkar man kan prata med dem allting. Och så tenderar man att inte ta hand om dem. Och sen så går det en stund och så blir de akut jättedåliga. Och det andra som kan hända är att man väljer att köra dem till fel sjukhus. Alltså man kan köra dem till ett litet sjukhus. Och där har man inte kapacitet att ta hand om dem när de här komplikationerna tillstöter. Så det vi vill göra då är att identifiera dem redan ute på fältet och se till att ta dem som har de här blödningarna direkt till rätt sjukhus. Igen det här med logistiken och detta. Och det här området, jag naturligtvis brinner jag för det här området eftersom jag har på mig, men det är så intressant för att det läggs mer och mer ansvar på dem som ska finnas i ambulanser och där ute. För de kommer att fatta så viktiga beslut om vart man ska föra patienten. Så därför så är det väldigt spännande att jobba med olika typer av hjälpmedel så att de ska kunna fatta rätt beslut. Och genom att använda sådana mätsystem eller bra kliniska beslutsstöd, datoriserade sådana, så kan man hjälpa dem att fatta de här besluten på ett bättre sätt. Så att det finns många spännande teknikutmaningar i den branschen. Och i och med att det är mobilt så blir det ju också lurigare. Det går ju an att jobba inne där det är 20 grader varmt. Men liksom här kan det ju vara liksom hur som helst. Och det hoppar och skuttar och allt möjligt. Så det är många spännande utmaningar där. Ja. Tack själva.